Ja, då är det en resa för Team Anticatch här. I alla fall halva den. Lite regnigt idag. 3-4 meter i sekunden. Nordlig vind om man nu så väljer att tro på sånt. Njut av det fina vädret. Ja, då är man fortfarande på väg mot båten. Så har jag ingen aning om hur man fiskar den här tiden av året. Det är nu sen oktober. Försök få till någon gädda. Någon förvirrad abborre. Något gös kanske. Förhoppningsvis får vi någonting på film och kan visa upp det. Kommer köra med en Draugen D4. Som jag verkligen älskar. Tycker den är jätteskönt spö. På den har jag en Okuma C25. På den rullen har jag faktiskt en lina från Cast King 010 flät. Funkar suveränt. Inga problem, kastar långt, hållbar. Väldigt bra lina faktiskt, väldigt bra. Glatt överraskad. Jag kör ju alltid fluorkarbontapsar. Kanske inte riktigt fluorkarbon, utan man brukar väl säga, i alla fall i USA kallas det för copolymer. En nylonlina som har en fluorkarbon överdrag på den. Ses vi igen när vi är framme vid båten och försöker komma ut och få någon fisk. Ja, framme vid båten. Då kör vi. Och se vad som kommer upp nu.